vecka ska vi lägga fokus på en kroppsdel som många upplever som ett problemområde. Magen. Och jag måste börja med att säga att det tyvärr inte finns någonting som heter punktförbränning. För när vi förbränner så gör vi det över hela kroppen. Det vi däremot kan göra det är att stärka våra magmuskler. Och det ska vi göra denna vecka. Och veckans hälsotips. Testa en helt sockerfri vecka för att se hur bra din kropp kommer må. Hollow Rocks alternativ 1. Lägg dig ner på golvet. Armarna och benen raka. Upp med ben och armar. Och gunga fram och tillbaka. Spänn magen genom hela övningen. Ta dig upp på svanken och tillbaks. Hollow Rocks alternativ 2. Raka armar med böjda ben. Och gunga på samma sätt fram och tillbaka. Spänd mage. Sit-ups. Lägg dig ner på golvet, dra fötterna mot rumpan, sära på benen. Dra dig upp och toucha med händerna framför fötterna och bakom huvudet. Dra dig upp med hjälp av magmuskulaturen. Grodan. Lägg dig ner på golvet. Händerna under rumpan. Upp med benen. Pressa benen upp mot taket och tillbaka. Sträck benen och böj. Sträck och böj. Gör 21 repetitioner av varje övning. Gör 15 repetitioner av varje övning. Gör 9 repetitioner av varje övning och ta tiden.